I september 2018 gick Frank Andersson bort. Frank hade en alldeles särskild plats i våra hjärtan här på Idrottsgalan. Under de första åren så var han en otroligt generös lagspelare. Inte minst i flera av de humoristiska inslagen. Och jag minns särskilt en gång, det var bara timmar före sändning. Och så skulle vi repetera ett stort shownummer ur Djungelboken där Frank skulle spela Baloo. Alla gick runt och letade. Vad var Frank? Ja, det visade sig att han var i Oslo. Så vi fick öva utan Baloo. Men allt gick bra till slut. Frank, tack för alla idrottsögonblick som du gav oss. Och tack för alla år som vi fick ha dig hos oss här på galan. Det är en dobbidibba. Det är en dobbidibba. Dobbidobba. Kom nu, ska farsan Frank där och slå som en riktig björn. Fitta, Frank. För att sortera dessa ansökningar så har jag anställt en erkänt, oerhört skicklig administratör, Frank Andersson. Ja, Frank. Visst är den vacker? Man blir nästan tårögd. Ja, du får lugna dig lite nu, för jag kan inte göra två saker samtidigt. Och det vet du mycket väl. Frank, jag får fråga det här med parterre. Jag fattar inte riktigt hur går det till egentligen. Jo, den ena motståndaren går ner i underläge. Som jag då till exempel skulle gått ner då och blivit neddrömd i sånt här parterre. Så ja, då skulle du hamnat över mig då, menar man? Ja, du får ner på stället på alla fyra. Nej, det är klart. Frank, vi minns dig med sån värme. Tack för allt och tack för att du alltid vågade gå din egen väg. Precis som så många andra stora personligheter som gjort avtryck inom idrotten och som lämnade oss under 2018. Thank you.